välkommen till Plugget för Plugget Online. Den här gången handlar det om att förlänga och förkorta bråk. Att förlänga och förkorta bråk handlar egentligen om att göra om bråken utan att göra om själva värdet för bråket. Alltså det ska bara ändra så att jag får en annan nämnare exempelvis. Om man tittar på det första bråket som jag har gett upp här, 4/5. Och så bestämmer jag mig för att jag vill förlänga det här bråket och få en annan nämnare av någon anledning. Och så siktar jag in mig på att jag skulle vilja ha nämnaren 10 där istället. Jag skulle vilja ha 10 för att det känns lämpligt på något sätt. Då vill jag alltså göra om med den 5 till 10. Och att förlänga någonting, då ska jag alltid multiplicera. Jag får inte ta plus eller minus eller någonting sånt där. Förlängning är multiplikation. Alltså måste jag ta 5 gånger 2 för att det ska bli 10, eller hur? Då säger man att jag har förlängt med en 2 här. Och för att inte då ändra värdet på det här bråket så måste jag också förlänga med precis samma sak här uppe i täljare. Så vi 4 gånger 2 blir 8. Nu står det här att 4/5 är samma sak som 8/10. Och det stämmer alldeles utmärkt. Slå ner på en miniräknare eller någonting. 4 delat med 5 så får du 0,8. Och samma sak här. 8/10, 0,8. Det var förlängning. Här har vi ett annat bråk. 6/15. Om jag nu av någon anledning skulle vilja ha en annan nämnare här. Jag vill förkorta det här bråket. Så att det kanske blir lite lättare att begripa vad det egentligen är. För 6/15 säger inte kanske så mycket. Jag vill ha ett lättare, en bättre nämnare kanske. Så titta här. Förlängning, då handlar om att multiplicera. Förkorta, då handlar om att dividera både täljare och nämnare med samma sak. Och då lär vi kika, vad kan jag dividera här med då? Går det att dividera med 2? Ja, där går det jättebra att dela med 2. 6 delat med 2, det är alldeles utmärkt. Men där funkar det inget bra. Går det att dela med 3? Där går det jättebra. Och där går det också jättebra. Så då förkortar jag med 3, säger jag. 6 delat med 3, ja, det är 2. Och 15 delat med 3 är 5. Alltså, 6/15 är samma sak som 2/5. Och det här kanske är lättare att förstå vad det är. 2/5, aha, 40% exempelvis. Det här var alltså förlängning och förkortning. Och varför håller man på att göra det här nu? Varför vill man ändra nämnarna? Jo, det får ni kika på en annan film som bland annat handlar om att vi lägger ihop bråk. Då måste man kunna det här. Eller när man ska jämföra bråk med varandra, då är det jättebra att kunna förlänga och förkorta. Tack så mycket!